all on fire, Mike. Hej på alla våra människor och välkomna till Fire Mike Testar. Jag tänkte på en sån här. En jelly bean, supersurst. Så, det kan bli mycket intressant att se. Ja, de är skitsnygga. Jag vet inte om ni kan se dem, men... Ja, någon sticker där. Otroligt fina färger. Va? Så grann snygga de är. Men hur är de? Sura, det är grann. Rätt goda, faktiskt. Jag har inte mycket för surhet att hålla fram med de här. Helt okej. Okay. Rätt goda. Det är en viss sötma i dem här så det tar lite under den här sura. Mm. Men många är de här. Gluten, gelatinfria och nötfria. Så alla kan i princip äta dem. Här är de riktigt goda. Så det här, det är inga problem, det är lätt 10 av 10 på mig. Ha det gott så ses vi i en annan video. Tingeling!